Inte hålla på. Oh, fuck är jag ska. Så kan du debutera normalt eller? Nej. Det kan jag inte. Ja, jag vet vad jag ska göra. Skita ner det. Nej, skita ner. Okej. Gör det då. Aj, jag såg en tank där. Vadå? Mm, dansk jävel. Åh, oh, vilken typ. Han heter John Roar Pedersen. Jag litar inte på... Va? Tim, var glad att du inte har hardcore för att skulle jag döda dig nu. Kom här nu bra. Ja, men du är inte hardcore. Jag var beredd på att det kan finnas cheaters på, på det här spelet nu. För jag kör ju inte DICE-version nu. Nu kör jag... Nej, men det gör jag ju. Det är DICE-version. Vänta på mig. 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 Mamma. Mamma. Vänta på mig, mamma. Jag ser dig. Inom en vägg. Jo. Nu försvann du. Ja, ah, just det. Det kan vara för att jag åkte ända upp. Det är någon som fick ta över vår flagga på D. Jag såg den. Ja, jag ligger på taket och täcker den. Alltså vilken tur vi har egentligen. Ja, vi har med ett nublag som inte kan spela. Oh, jävlar! Fan, jag var bara att skjuta den av dockorna. Dog du där nere? Måste du alltid gå in i de sämsta lagen vi kan hitta, eller? Ja, bestämde inte laget. För det har inte varit med den där jävla nooben Perimi, faktiskt. Det står under amerikansk flagg där. Du kastade ner en bomb här, så får de gissa vart jag är. Dog du igen? Fuck. De borde ju chansa på att jag är här uppe, så de borde ju... Där kom han. Mamma! Mamma! Eko! Men du är inte lika rolig, lägg av nu. Fuck, den gick inte. Fucking United States. Fuck America. Oj. Nej, han inte tar fram. Kunde du sagt att det var en tankjävel här eller? Du sprängde. Ja, jag såg det. Ja, men du dog, du nob. Men du är jävla... Jag har inte nob i alla fall, jag har i alla fall dödat 0. Jag har dödat 5 och dött 5. Jag spelar typ 5 minuter. Ja, men tyst nu. Tänk på att det här måste betyda att jag är bra egentligen. Det är bara det att jag har haft otur. Nej, jag skulle hoppa ur. Kan du vända om igen? Kan du vända om här? Eller så på. Jag landa. Aj. Tim... Jaha, du åkte ju samma... Varför sitter du en helikopter? Nej. Jo, det gjorde du.
Nej. Det gjorde du. Nej. Din mamma åkte helikopter. Nej. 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 Mamma. Men vad gör du då? Jag följer efter dig. Jag ska. Nej, det gjorde jag inte. Men det är några som lever här. Han är bakom mig. Är han? Är du död? Nej. Okej, stanna kvar där uppe så kan jag spåna på dig. Så överlevde han. Jag väntar där uppe, jag lägger mig ner. Så kan du spåna på mig. Hej, jag är tillbaks. Bakom oss. Uppe på taket där än. Nej, jag försökte men han sprängde skiten nu med. Dö inte. Ah. Ja, bra sikte. Nej, du har ju sämsta sikte på hela jävla banan. Kör han 8 gånger så 40. Ja, men jag har... Va? 40 är bättre än 80. Nej, inte på den här banan. Ja, men jag har inte 80 än. Jag har ju bara 40. 8. Ja, 8. Men den är sämre. 40 så nej, ser du långt. Bättre. Ja, men du ser ju längre med 40 eller 8, 40 än vad du ser med 8. Ja, men du ska inte se längre. Jo, så att jag ser dem närmare så att jag inte missar. Du missar ju mer om du... Ja, men du missar ju mer om du ser dem på längre håll. Jag kommer ner till dig. Eller det är jag kanske inte. Eller, nej, jag skiter i dig, Tim. Sniperkiller har flyttat sig. Ja, jag dödade honom då. Ja, det skiter jag, men han har flyttat sig. Det är fler där uppe, eller? Där uppe, eller vart? Nej, det jag tittar. Där uppe? Ja. Jag ser om jag får en granat av... Nej, fuck, jag fick inte över den. Jag är ledsen, men jag har så jag var i position nu. Ja. Men jag gör... För en anledning. Det är nog vanligt med det. Nej, men... Du var dum så jag slängde igen. Och då hoppar du. Ja men skojar du? Ja men så jävla gay. Jag ska också suicida. Jag hann inte skjuta.
Jag lägger din rygg. Aj. By the way, jag har gömt en beacon där uppe. Lol. Så blev den kul, jag dödade den. Med min pistol. Med pistolen. Fast han var dyngskadad så det är okej att döda honom. Jag är på väg mot Dia. Dia. Jag är på väg mot Dierik. Okej. Ska fixa min recon-klass så länge medan jag väntar på att vi, när jag dör, så ska fixa min recon-klass innan jag dör. Eller medan jag ligger döende. Lycka till. Så där, nu håller jag på att ligga döende. Nu ska jag fixa min recon-klass via min... men jag har ju variable zoom. Varför fungerar inte den på min... Ja, 40 va? Iron sight. Jag behöver inte iron sight, jag ska ha heta. Jag har inte ens 40, jag har till och med 20 på den här. Aja. Skojar du med mig? Jag kände att du var på väg upp hit där jag landade. Nej. Men vad fan? Det här jävla spelet! Jag försöker komma till ett ställe och så ramlar jag. Och så försöker komma till ett annat ställe och så ramlar jag. Och så när jag kommer till det ställe jag vill ta, men då dör jag. Ja, jag har i alla fall en radio beacon och så. Ja, jag har. Men jag har ju zoom på min så jag kan ju sänka folk. Jag har 14 gånger 14 gånger 20 har jag. Det är en som skjuter upp, det är en som skjuter upp. En som skjuter upp. Vad säger du till? Fucking sniper! Va? Tack för ditt ord. Varför? Så jag använder ditt äckliga jävla flippet. Som har världens längsta jävla sol som man inte kan se någon på mitt enda jävla ställe. Ja men jag har 14-20. Så fuck off. Kör med 8. Nej, jag kör 40-20 för jag gillar långt. Jag vill kunna se det på nära håll. När jag träffar. Aj. Någon som skjuter uppåt igen, då hoppar jag ner för jag är konstig. Jag blev överkörd. Jag dödde en till med min pickadoll. Min shittiga doll. Ska jag putta ner det? Så vad tänkte du med? Vad fan försökte du med ens? Jag tänkte med en sån här filmsituation. Du förstår exakt vad jag menar va? Nej. Ja men du vet när det sprängs bakom en när de hoppar ut och de överlever. Ja, det är bra, alltså de brukar ju överleva när de gör det. Ja det var just det som var problemet. Ja.